Men Mats, nu får du svara ärligt. Är du fortfarande oskuld? Ja, nej, det, jag kan ju säga så här, det är jag inte. Ja, men skärp dig, var ärlig, sa jag. Jag är allvarlig. Men, jaha. Ja. Hon har ju varit ute efter mig ett tag, hon på köpesbutiken. Nej, men menar du kärringen i skärken? Murgott. Ja, men Mats. Jag förstår att hon kunde inte motstå. Och jag... Det var jätteskönt, syrran. Ja, men för fan, det är oversharing, Mats. Jag är din syrra, jag vill inte veta sånt där. Nej, vi... Jag... Ja... Fast... Sen beror på hur man räknar... Ja, om man gjort det eller inte. Men vi hade i alla fall en väldigt fysisk kontakt. Och vi gjorde det. Kom du, Mats? Va? Kom du? Nej. Mats Matsson heter jag. Kallas för Bugg-Mats. Och det jag är intresserad av, det är ju, ja, framförallt dans och bugga. Jag har ju varit väldigt mycket i Malung. Jag har ju varit där flera år. Och jag är ju igenkänd. Jag vet inte hur många skjortor. Jag tror jag faktiskt har rekordet på att byta skjorta. Jag tror jag är uppe i 40 skjortor på bana 8. Och om jag får säga så här, så... Ja, jag behöver ju inte bjuda upp. Kvinnorna kommer ju till mig. Ja, hej, jag heter Ulrika. Kallas för Ullis. Ja, det är jag som är Mats lillasyster då. Ja, ni vill ju att jag ska berätta lite om hur Mats är. Alltså, vi är inte lika för fem öre. Alltså, han är ju dansbandskungen, tycker han själv. Och nej, men vår relation är väl bra, men alltså, han är så lame. Förlåt, jag säger det om min egen brorsa, men alltså, han är jättelame. Det enda han vill göra, det är att åka på dans. Dansband, dans. Och han ska bugga i tid och otid. Och gärna med mig. Alltså, det är typ... Alltså, man up, Mats, liksom. Kom igen. Hur går det, fin? Alltså, Mats, du måste man up och flytta hemifrån. Ja. Jag vill ju inte lämna mor heller när hon... Nu blir väl lite dålig på slutet. Alltså, hon är förkyld, Mats. Ja. Det kan ju leda till vuxna sjukdomar. Åh, herregud. Sen har jag en väldigt fin relation med min syster. Och hon är ju... Hon är inte som mig. Hon söker så ofta till mig för att söka råd och stöd. Jag är ju storebror. Ja, vad ska jag säga mer? Han bor ju hemma hos min mamma. Eller våran mamma. Bara det, han är 47 år. Jag försöker liksom att säga till honom att han måste försöka... Ja, men man up lite och liksom inse kanske att... Det kanske inte funkar liksom att bo hemma och... Jag försöker få honom att träffa en tjej. Jag tror han aldrig haft en tjej faktiskt, jag tänker efter. Jag har en utstrålning av humor. Lite vildhet. Många har ju faktiskt kommit fram till mig. Vi kanske inte... Ja, alltså jag... De har trott att jag har varit en person som har suttit inne kanske eller någonting. För jag brukar bugga ganska vilt på dansgolvet. Men jag har sagt
tidigt att jag är så. Du borde, Ulrika, följa med på Dansbandsveckan i Malung. Jag åka till Malung, Mats? Ja, jag tror inte du förstår riktigt hur folk ser på mig. Vad ska jag där och göra och nörda runt bland dans? Nej, men fy fan! Ja, men du får väl låta mig följa med på hojklubben. Du följer inte med till hojklubben, Mats. Vad ska du göra där då? Som sagt, om festen kör fast, då kan jag dra något skämt. Nej, inte dina torra skämt. Till exempel, har du hört den här? Ja. Vet du varför man inte ska bugga med en handikappad? Nej. Det blir ingen rytm. Men gud. Nej, men jag vet inte. Det är så svårt. Vi är så olika. Alltså, jag gillar ju liksom hårdrock och det är liksom... Ja, vi går inte alltid ihop. Men han är ändå min brorsa. Jag ska verkligen försöka liksom att få honom att... Ja, men alltså växa upp lite och liksom lära sig lite sådär. För han blir ju väldigt, väldigt pinsam. När han går igång liksom på festerna, han förstör ju alla fester. Folk tycker att han är skitdryg, för det är han. Jag som person är väl vågad. Väldigt social. Stor portion humor har jag. Så att är det en fest som har gått i stå eller kört fast, så brukar jag alltid, det var jag som, ja, de brukar säga det, Mats, kan inte du lätta upp stämningen? Då är det jag som får dra någon fräckis eller en rolig historia, för att, ja, det brukar bli väldigt populärt. Han är så jävla tråkig. Och han är så torr. Nej, men. Så ibland undrar jag om vi har samma föräldrar uttaget. Och hon har ju en annan musiksmak. Men jag försöker få över. Jag förstår att... Jag tror hon skulle uppskatta buggningen.